Kanske du tror att det här är ett helt vanligt dikar. Men det är det inte. För vi är nämligen på ett övningsfält. Ett av Försvarsmaktens alla övningsfält. Och just det här trodde man nog var förlegat. Någon slags av historisk rest. Att det moderna kriget skulle ha ingredienser hämtade från första världskriget var det inte många som kunde förutspå. Men så blev det. Och så svårt är det att sia om framtidens konflikter och det man skulle kunna kalla nästa krig. Men det är just det vi ska försöka göra i det här sista avsnittet. Vi bryter sändningen här för ett viktigt meddelande till allmänheten. Strunt är strunt och snus är snus, om och i gyllene dosor. Så skrev Gustaf Fröding i slutet av 1800-talet. En spade är ett annat sätt, ett uttryck för att inte skönmåla eller beskriva något för vad det inte är. Och i tider som de här så är det kanske viktigare än någonsin. Det finns ett fenomen med skönmålning inom försvar och säkerhet. Och det fyller olika funktioner. Det kan fylla en politisk funktion när man inte vill höra hur illa det är eller hur illa man uppfattar att det är. Men det kan också fylla en social funktion för man vill inte framstå som en alarmist utan det är ett sätt att bli uppfattad som oseriös. Men just eftersom de här frågorna är så viktiga som i yttersta handlar om statens existens så är det väldigt viktigt att tala klarspråk och inget annat. Ett exempel på det här är reaktionerna från Folk och Försvar. Vem är du om kriget kommer? Det var egentligen ingen som argumenterade mot innehållet av det ministern för civilt försvar sa, men det var tonen. Det var hur det reaktionen på det som sades snarare än den intellektuella övertygelsen om att det som sades inte stämmer och så presenterades motargument för varför det inte stämmer. Och det tror jag ändå bara vidare stärker behovet av klarspråk för det är sådana saker som står på spel i slutändan. Vad är det då som står på spel? Ja, hela vår existens. Kriget i Ukraina drabbar hela befolkningen. Det bedrivs i samtliga domäner och med alla vapenslag. Vi ser hur billig konsumentteknik fullständigt förändrar slagfältet. Attacker kan ske både i enskilda, mindre landområden till i betydligt större geografisk omfattning. Lägg där till cyberattacker, sönderbombade sjukhus och terror mot civilbefolkningen. Till och med försök att krossa ett lands hela identitet och återväxt genom bland annat kidnappning och deportation av barn. En sammanfattning av ett modernt krig idag. Det är nattsvart och svårt att begripa. Men hur kan det då komma att se ut imorgon? Är det någonting vi kan säga med säkerhet så är det att vi inte kan säga med säkerhet hur nästa konflikt kommer att se ut. Alla krig är unika.
Det finns talesättet att vi förbereder oss alltid för det förra kriget och det är sant. Men vad vi gör är att vi förbereder oss enligt samlade erfarenheter för ungefär vilka typer av påfrestningar som kan komma att innebära. Vi vet till exempel att ett antal typhot både mot militära förband men också mot civila för mot strömförsörjning, vattenförsörjning, livsmedelsförsörjning kommer ofta att vara en del av sådana konflikter. Ju bättre vi förbereder oss för att kunna hantera den typen av generiska konflikter, desto mer kan vi anpassa oss efter den unika situationen när den väl inträffar. Så vi har till exempel gerillagrupper som skapar stora problem nu i Röda havet. Vi har kriminella nätverk, organiserad brottslighet som gör anspråk och direkt utmanar statlig makt. Vi har också parallellt med det företag som har resurser som är lika stora som stater. Amazons forskningsbudget är större än Frankrikes totala forskningsbudget, både statligt och privata aktörer. Kriget i Ukraina har visat att icke-statliga aktörer och företag får gör stor skillnad på slagfältet. Starlink, Google. Hur kommer den här typen av aktörer agera när deras intressen finns på båda sidor i en konflikt? När den moraliska dimensionen kanske inte är lika glasklar som den är i Ukraina. Potentiellt så kommer icke-statliga aktörer bli motståndare. Så att även fast vi kanske inte ser ett direkt hot nu pratar vi väldigt mycket om Ryssland och stat mot stat. Men i ett längre perspektiv så är det någonting som vi behöver fundera på. Vad kan motivera icke-statliga aktörer att ta till våld? Och vilka lojaliteter kommer de här aktörerna ha gentemot nationer? Och kanske mer intressant, vilka lojaliteter kommer befolkningar ha mot enskilda företag? Komplicerat. Och hur svårt det än är att förutspå framtiden så byggs nu totalförsvaret upp med full kraft igen. Det är en spännande process att följa och lärdomar från Ukraina har gjort att flygvapnet återtagit en unik kunskap från förr. Det är ju bitvis väldigt långa och raka vägar här nere. Vi är nämligen på väg till F7 Såtenäs flygflottiljen. Och vi ska få vara med om ett arv från kalla kriget skulle man kunna säga. Och allt handlar om att alltid ha en plan B. I Sverige har vi inte råd med stora, välförsvarade flygbaser. Vår metod att förhindra att flygplanen slås ut på marken är att sprida dem till ett stort antal baser där även raka vägpartier, så kallade vägbaser, utnyttjas. Vi är på riksväg 44 utanför Såtenäs, våran flygflottilj. Och här håller vi nu på att öva start och landning på kortbana, eller på riksvägen här. Så det här är alltså en helt vanlig väg som ni startar och landar på? Ja, men det är det. Den är lite bredare än viss sträcka här där vi då har vår start- och landningsbana ungefär 800 meter lång och där är vägen 17 meter bred. Det är lite bredare än normalt, men i princip en vanlig väg kan man säga, vanlig landsväg. Och varför övar ni det här? Ja, men det är för att vi ska ha förmåga att kunna landa och starta på riksvägar och andra ställen där vi har möjlighet att sprida ut våra flygplan. Men nu blir det snart inte så tyst längre. Nej, kanske vi ska hålla föraren då. En av de stora lärdomarna från när Ryssland anföll Ukraina, så de första 24 timmarna så lyckades Ukraina flytta väldigt mycket av sina flygplan och rörliga system, luftvärnssystem och sådär.
som gjorde att de överlevde den första attacken ganska bra. Så därför så är hela västvärlden, hela NATO väldigt intresserade av hur vi i Sverige gör för att just uppnå den här spridningen och rörligheten som vi har. Så det är ett stort internationellt intresse. Vår utmaning nu är att tillväxa och göra det tillräckligt snabbt och kunna få en större robusthet, att bli tillräckligt många som behärskar det här, som värnpliktiga till exempel, som jag har bakom mig som ska kunna klargöra och ladda flygplan och sådär. Så att vi har ingen tid att vänta, utan det här skulle varit gjort igår, men nu är vi lite efterläge som ju många har insett i Europa idag. Så är det. Asfalten, värmen och ljudet av Gripen. Ljudet av frihet. Sedan Försvarsmakten började på ett mer strukturerat sätt planera långsiktigt, man introducerade perspektivstudien sent 60-tal, då har sedan dessa fokus legat på den yttre miljön, alltså försöka förstå omvärlden. Hur påverkas Ryssland, hur förändras USA och väst och så vidare. Men att förstå också hur Sverige förändras är minst lika viktigt. Så vi behöver också skapa oss en uppfattning om den inre miljön. För det är den inre miljön som vårt totalförsvar ska verka, och det är också ett framtida svenskt samhälle som ett framtida försvarsmakt ska försvara. Så därför så är det viktigt att ställa sig frågan, hur kan det svenska samhället komma att utvecklas i ett längre tidsperspektiv? Kanske är det så att den yttersta försvarsviljan kommer inifrån. Inifrån lag Sverige. Försvarsvilja, det är spännande grejer. Och vi ska nu träffa två personer som verkligen ska vara först ut och längst fram om det skulle skorpa till sig rejält. Hallå där! Nu tror jag att vi är framme. Ja, superbra. Ja, kom hit. Hallå! Hej! Tja, Melker! Hej! Ja, vad härligt! Hemvärnet är en stridskraft i Försvarsmaktens insatsorganisation och består av 22 000 frivilliga soldater över hela landet som utgör en central roll i totalförsvaret. De är redo att försvara Sverige året om, dygnets alla timmar. Ulla heter jag, är specialist inom hemvärnet och då är jag hundförare. Jag skulle säga att det här med hemvärnet är ju nästan en av de yttersta definitionerna av försvarsvilja, tror jag, i Sverige på sätt och vis. Vad är liksom försvarsvilja för dig? För mig är ju försvarsviljan framförallt kanske att försvara familjen. Alltså mina barn, det ligger närmast såklart. Men sen behöver man tänka vidare. Vi har ju nu ett krig i Europa. Och för mig är det självklart att försvara vår demokrati, vår rösträtt, vår yttrandefrihet. Att kunna få älska den man vill. Och där ligger försvarsviljan för mig. Jag vill ställa upp och kunna göra något, kunna bidra med mina kunskaper tillsammans med min hund framförallt nu. Hallå? Ursäkta? Vi söker en Martin. Ja, du är lite längre bort. Tjena, tack så jättemycket. Hej, Melker. Hej, kul. För mig handlar nog försvarsvilja mycket om rätten och skyldigheten att försvara sin plats på jorden, försvara sina anhöriga, sina vänner, grannar, försvara de system som vi har byggt upp under lång tid och sättet vi vill leva på. Det kan ringa nu i telefonen egentligen. Dygnets alla timmar.
Och vi ska vara samhällets immunförsvar om någonting händer. Om det är katastrof eller höjd beredskap eller kris eller till och med krig, så är det vi som ska finnas där och utgöra samhällets skydd. Ja, ibland får jag frågor så här, vad händer om det blir krig? Kommer du vara här med oss då? Alltså, nej, det kommer jag ju inte vara. Jag ska ju se till att ni kan vara kvar här. Jag får frågor ibland att, men de kan ju skjuta din hund och dig. Ja, det kan de ju göra. Men ja, jag hoppas och tror att de förstår att det är för deras skull jag gör det också. Att de känner en viss trygghet i det. Två helt olika personliga bakgrunder, men med samma försvarsvilja och samma skäl att vara verksamma inom Försvarsmakten. Helt enkelt för att försvara vårt sätt att leva och för att skydda de som står oss nära. Man kan se ett lands totalförsvar som en slags försäkring. Väldigt bra om den aldrig kommer till användning, men ganska skön att ha om någonting skulle inträffa. Ryssland är i en övertygad konflikt med väst som kommer att bestå. Men just nu har det gått åt så mycket manskap och materiel att för att på något sätt vara ett militärt hot mot Europa så behöver man någon form av slut på kriget i Ukraina. Man behöver någon form av period av återupphämtning. Och vare sig det här andrummet är i 3, 5 eller 7 år, det är liksom tarotkort ungefär. Men problemet är att i försvarsplaneringshänseende så är 3 år ingenting. Om Sverige nu går till marknaden och försöker köpa luftvärnsrobotar så kommer vi inte ha några på plats på 3 år. Så att 5 år kanske låter väldigt långt bort, men ur ett förmågeperspektiv så är det egentligen nyss. Och på det sättet så är det där paradoxala att det låter brådskande, men för att ha saker på plats på 5 år så behöver vi agera extremt snabbt. Man måste ha en fingertoppskänsla och faktiskt se vad som händer i världen. Att leva i förnekelse eller bara skylla att alla är krigshetsare, det är inte ett konstruktivt sätt att ta tag i det här. Vi går i en tid nu där vi faktiskt går mot en förkrigsperiod. Där vi faktiskt ser en trend i världen som inte är positiv. Jag och många av mina kollegor hoppas självklart innerligt att vi har fel. Men vi måste också vara beredda på att det kan leda till en konflikt där Sverige dras in. Framtiden den är ju dyster. Och tyvärr så blir det ju allt mer dyster. Men allt det här vi gör för att bygga ett försvar, ett totalförsvar, för att bygga en beredskap är ju också ett sätt att se en ljusning i tunneln. Att det gör vi för att verka avskräckande och verkligen samlas kring att det här är ett land värt att försvara. Sverige och Försvarsmakten står ju inför stora, viktiga utmaningar. Det var ett viktigt beslut att gå med i NATO. Bara där så har vi ökat vår försvarsförmåga avsevärt. Med de kraftansträngningar som vi gör i Försvarsmakten och tillsammans med det övriga i totalförsvaret så kommer vi kunna möta de här utmaningarna på ett relevant och bra sätt. Det här är en modell över Sverige. Här bor du, jag och snart 11 miljoner andra människor. Idag så sträcker sig landets ansvarsområden även långt utanför våra gränser i en tid mer orolig och osäker än på länge. Och det här kommer ställa stora krav på oss och styrkan måste komma härifrån. Att vi tänker, är snabbfotade och smarta. Vara långsiktiga men ändå kunna fatta snabba beslut och vara med i snäva svängar. Det är lättare sagt än gjort, jag vet det. Men vi har faktiskt börjat omställningen och vi är en bra bit på väg.
Det jag är väldigt stolt över är att det finns ett professionellt lugn. Det är det här de har tränat för ett helt yrkesliv. Att förbereda sig och agera i en sån här situation. Det är strukturerat, tydligt, handlingskraftigt. Så det gör mig både stolt och också lugn. Det här, vi kommer klara det här.